känns det? Sådär. Den här modellen föreställer den goda tomtvärlden. Den som vi blir pumpade med av gulliga böcker. Tomtebobarnen och alla de här tomtar och troll. Liksom. Den gulliga bilden. Den som är helt falsk. Den finns inte. Martin, har du bajs i frysboxen? Mm. Är den färdig? Ja, den ligger där inne. Det är bara hämta. Resten då? Jag la lite i en kopp också sen jag går till någon. Perfekt. Tack. Varsågod. Ja, det här är det gamla gräset och har fått fogskum i sig. Och det har blivit lite torrt så nu har jag hämtat nytt gräs här. Ska jag sätta det utanför fönstret här. Till min lilla modell. Vad är det här för jävla rigg? Man skulle haft en stor här när man gett på en klocka. Det här gillas ju inte. Nej, det här gillas inte. Det gick ju alldeles nyss. Vad håller du? Fan, är inte den här skruven? Aha! En konstig rygg där, bro. Kamera! Är det där bra framing? Ja, det är det. Yeah. Ja. Filmen framkör. Ja, det. Går. Och den här lite först. På varsågod. Sista dagen. Är snart i ända och allting har flyttat på väldigt bra. Och jag är så nöjd man kan bli så när man har gjort en tomtefilm med massa tomtar. Visionerna på de här sista delarna med infofilm och parallellvärld och speciellt den onda parallellvärlden. Den blev exakt som jag tänkt mig i huvudet. Och ja, jag har bara mig själv att tacka där för jag som byggde scenografin och mina underbara attributmakare som gjorde tomtarna levande. Är det klart?